omgångar spelade utav Superettan. Hur är läget i truppen? Bra stämning den här veckan såklart efter segern i söndags, men nej, men det känns bra. Vi kämpar på. Match mot Gais nu på söndag. Vad har vi att förvänta från BP? Oj, vi har kollat lite på Gais här i veckan, så vi har väl ett hum om hur de ska spela, men det är lite samma som inför Dalkurd. Det gäller att vi fortsätter med att sätta defensiven först, så kommer anfallsspelet av sig självt. Och det blir så när det är mycket nytt, så det gäller att sätta defensiven först och jobba hårt liksom, så kommer det andra. Du har ju mätt flest löpmeter över 25 km i timmen. Får vi se ännu fler nästa match? Ja, det hoppas jag. Jag springer så mycket jag kan för att hjälpa laget såklart. Så hoppas det. Varför springer just du så himla mycket? Oj, bra fråga. Man får göra det man är bra på helt enkelt. Och det är väl det jag kan bidra med. Så att då får jag göra det. Du bidrog även med 2 mål senast. Får vi se fler från guldfoten? Guldfoten vet jag inte. Men ja, det är kul att göra mål. Men det viktigaste är att vi gör mål tillsammans. Liksom. Så att vi får se om jag är där och pillar dit. Men det är inte det viktigaste. Varför ska publiken ta sig ner till Grimsta på söndag för att kolla mot Gais? De ska ta sig till Grimsta för att jag hoppas att vi kan bjuda på en underhållande fotboll. Det är kanske lite mer spelförande sist då, men samma liksom intensitet i det kollektiva försvarsarbetet samtidigt som vi ska bjuda på mål.